What's up vloggen? Vad händer? Vad händer grabbar? Bra. Vad bra eller? Vi är här med Nikiforos, Dennis och Maximilian som är Saras kusin. Och Sara såklart. Hej Sara. Hej. Och vi är på väg till Bounce. Och Bounce är det ställe där man kan hoppa och studsa och bouncea och köra parkour. Så det där stället är mitt drömställe. Och vi är på väg dit och vi ska ha det fett kul tillsammans. Grabbar, är ni taggade eller? Såklart. Då kör vi. Där var vi framme. Vädret är sjukt nice och jag är sjukt taggad. Jag tänkte först inte på att de hade en parkourbana. Och jag har ju tränat parkour med Vlad när vi var yngre. Och fan vad kul det ska bli att träna lite parkour här faktiskt. Alltså det här stället är sjukt stort alltså. Wow. Jäklar vad nice alltså. Oh my god. Alltså jävlar vad coolt. Fan vilket coolt ställe. Det här är paradiset alltså. Nej, men jag filmar med den här kameran nu för att jag pallar inte gå runt med den här stora här inne. Det är lättare att hoppa runt med den där. Exakt, det är lättare att hoppa runt med den också. All right, unleash your spirit. Alltså, får man ta en selfie? Ja, vi tar. Kom igen då. Så det här är paradiset, kolla. Och här är parkourgrejen alltså, fan vad nice. Whatever. Välkommen! Ska du göra? Fram och bort. Skojar du med mig? Åh jävlar! Det där var sjukt alltså! Gjorde det inte ont? Nej, det är lugnt. Jävlar! Fan vad kul alltså det här stället. Man kan träna sig jävla mycket här. Och göra backflips, frontflips, parkour, freerun. Allting alltså, bästa. All right, nu står vi här vid, vad var det för något? Spökboll eller? Ja. Så vi ska köra spökboll. Dutchbow. Det var typ såhär 5-6 år sedan jag körde sist på idrottslektionen. Hej, hej! Hej! Tja! First blood. Humiliation. Headshot. Vi vann! Yes! Woo! Yes! Inga förlorare i vårt lag. No! Vi äger. Jag utmanar dig på wallrun. Wallrun. Och jävlar. Okej, okay, Nikiforos vill att jag ska liksom ta och klättra upp för den där, eller springa upp för den där väggen där. Exakt där borta. Vi får se om jag klarar utmaningen. Inte ens jag klarar den. Inte ens du. Tror du att jag klarar stora? Jag tror inte ens att jag klarar. Vi får se. Jag är parkourmaster, man vet aldrig. Alltså den är helt sjuk ju. Den är typ såhär 3 meter. Wow. Är det fett viktigt att stretcha innan man börjar köra parkour? För 5 år sedan så fick jag en skada i knät. Det var på grund av att jag inte stretchade. Så stretching är fett viktigt. Alltså, jag känner mig redo. Okej. Okej, jag börjar med den lilla. Kom igen nu Daniel! Ja, det var ganska enkelt alltså. Nu är det lite hinderbana så jag tänkte testa lite olika, ja men, själva banan och se hur svår den är. Det var ingen riktig utmaning. Thank you.
Och det här är jag bäst på. Hålla balans. Sara, kom igen. Det går fett bra ju. Nej. Det var nära ögat. Jag bara... Killarna fuskar alltså. Det är liksom meningen. Är det? Det var skorna som störde mig. Det var mycket enklare med strumpor alltså. Mycket enklare. Okej, nu är vi på en area som kallas för Super Trump. Eller Super, inte Trump. Vad fan heter den? Super Tramp. Super Tramp. Och det är här man hoppar från studsmattorna till så här väggen och grejer. Jävlar. Och jävlar. Ja, det är den här arian. Kolla, han är fett grym alltså. Damn, dude! Vart har du lärt dig? Vad har du lärt dig? Va? Vart har du lärt dig? Jag har bara tränat hemma typ. Grym! Fan vad cool, kan du visa något mer? Ja, okej, den här killen, han är fett grym alltså. Han blir så jävla trött då. Ja, men kör någonting litet. Oh, yeah. Kommer Daniel klara av en bakåt volt? Självklart! Ja! Självklart! Vi får se. Damn! Grym! Visa vad det går för! Oej! Nice! Woo! Grym! Den här stubben är fett bra alltså. Och nu ska jag köra lite basketboll, by the way. Kom igen, Nico! Oej! Dude! En där, vän. Woo! Yeah! Så där, då har vi hoppat klart på bounce. Det var fett kul, alltså bästa grejen. Så jag rekommenderar verkligen er att gå dit och hoppa, ni som bor i Stockholm. Men nu sitter jag i alla fall på Vlados pizzeria i Bredäng. Och den här pizzerian är fan riktigt nice alltså. Men liten? Nej, den är ganska liten och så här mysig, men den är fett nice. För att jag och Filip, min kompis, ni vet från Spanien, vi käkade alltid här när vi var små, typ så här för 10 år sedan. Och det här är så här verkligen nostalgi. Så nu har vi beställt lite kebabpizzor. What's up? Är du taggad på kebabpizza eller? Ja, taggad. Du då? Ja. Du då? Du då? Damn! Så där, då var vi hemma och det är kväll nu och vi ska till Solna ungdomscafé. Det är alltså ett café, ungdomscafé här i Solna. Och jag har bott här i Solna i kanske 12 år nu. Och jag har aldrig i mitt liv varit där. Så vi ska få se hur det ser ut där inne faktiskt. Det sägs att det ska vara något biljardbord där inne. Så vi tänkte köra lite biljard. Kanske spela pingis om de har ett pingisbord. Det vore fett för att Max här, han är typ så här Faluns mästare på pingis. Damn. Det här ska bli intressant. Så där då mina vänner, nu är vi hemma och nu håller vi på att poppa lite popcorn och ska kolla på någon film. Vi vet dock inte vilken film vi ska kolla, men vi ska bläddra lite på Netflix och se. Men i alla fall, jag hoppas att ni tyckte om vloggen också. Om ni gjorde det, tumma jättegärna upp den, för det hade jag verkligen uppskattat. För jag lägger faktiskt ner kärlek i mina vloggar. Och så hoppas jag att ni som vanligt har en fortsatt trevlig dag. Så syns vi i nästa video. Bye bye. Yo, what the fuck? I'm gonna go to the next one.